För de bästa FIFA coins och pointsen på marknaden, gå in på golda.com. Använd rabattkoden TRUSTFIFA för en fräsch rabatt. Boy. Välkomna tillbaka till den femte episoden utav vägen till division 1. Nu så har jag fått massa kit här och jag har inget minne överhuvudtaget av att det är jag som har köpt dem. Nej, de är köpta. Jag har ingen minne av att jag har köpt dem. Men tydligen så har jag gjort det någon gång, så... Men jag hade ändå tänkt göra det, så det är ingen fara med det. Får vi lite fler kit. Och där har vi dem. Said True Colors aktiverar vi. Vi sätter det här istället för det där mörkblå som vi hade som hemmaställe redan. Sen får ni gärna kommentera om det är något av de här ställen som ni vill att jag ska använda också. Som bortaställ. Men annars så tror jag inte att det var någonting mer med det där. Så hur som helst, här är laget som jag hade tänkt fortsätta lira med. Vi har väl just det, en match, eller en vinst bort ifrån division 9. Så jag hoppas väl att vi kan ta och plocka den nu helt enkelt. Och här kommer hans lag upp, en låne-alli precis som det jag har. Sen har han lite BPL, ser ut som en lånemålvakt där. Så det är väl ett hyfsat lag ändå, har nog lite farliga sidor lite här och var. Vilken underbar boll på Sterling, han är i friläge nu, finessa den, stolpfan Sterling. Så ja, Son skickar iväg den, chippa över han och där plockar vi enkelt inledningen. Son chippar den rätt över målvakten, enkel chip över målvakten där och han har ingen chans, 1-0. Där tar första halvlek slut då. Enligt statsen så är det ganska jämnt, men vi har ett litet övertag precis om i resultatet hittills, så det är ju skönt. Här då Son för... Va? Alltså varför klackar han den? Vad i helvete? Här försöker man göra ett mål så kommer Son och klackar den här då istället. Där Sterling sätter i 2-0. Kommer i friläge och så ska jag skjuta och så börjar han klacka och hålla på. Oj, hallå? Varför ställer han sig inte bara upp? Han har ju för fan öppen kasse, man ligger ner och grinar. Dele Alli istället räddar han också. Och där blåser domen av matchen. Vi vinner den till slut med 2-0. Det betyder att vi vinner division 10, går upp i division 9. Så det är nice. Verkar som att vi har fått några paket här också. Kan det vara för det jag la in? Får ett lånespela paket med veckans lag, okej. Okay. Jävligt stor flare, tyckte jag, men... Det var bara Skertel, 84 rated. Vi får Royce, nice. Nog den jag skulle välja om jag fick välja själv. Och vi har ju redan en av honom. Så då får vi kombinera kontrakten. Då har vi en Royce i 13 matcher, så det är nice. Men ingen vidare flare var det inte. Vi får Glick, 83 rated. Dini också. Taliska, lite spelare där. Så här har vi min nästa motståndares lag, helt spanskt. Inte så farligt med pay-spanspelare, det är väl Callejon. Ganska bra mittbackar, däremot så kör han ju trebackslinjen, vilket vi bör kunna utnyttja. Bara vi inte tappar för mycket bakåt helt enkelt, för då kommer han slå till på kontringar och liknande. Med tanke på att han har ju mer folk framåt än vad jag i princip typ kommer ha bakåt. Så ja, så nu trycker han ifrån. Nu trycker han ifrån, han är förbi. Kom igen då, in framför. Och där har vi straff och rött kort måste du vara. Domaren, du skojar med mig om du inte ger rött kort för det där. På vilket sätt är det där inte en frilägesutvisning? Ja. Den här gången missar vi inte i alla fall. Så ja, det är så enkelt så. Boja! Oh ja, där har vi den. Och där har vi Chamberlain för 2-0 som missar ut till hörna. Där då istället. Rätt på målvakten som vanligt. Så ja. Nu har vi Son här. Skjuter. Varför stannar han upp för? Alltså Son gör lite som Son vill. Han hittar på lite så här luriga grejer. Liksom klackar och stannar upp innan han skjuter. Jag gillar det inte, för det funkar ju inte. Och där och Pjanic på Reina ut till ännu en hörna nu i slutminuterna av den första halvleken. Kommer hörnan, men den ser ut att gå i Pepe Reinas händer. Och där är första halvlek slut. Vi ser, jag har ett extremt övertag. Han har inte ens haft ett enda skott. Fint fel där, Sterling. Och där in i mitten, Dele Alli blev den som fick den. Jag ville ju lägga den till Chamberlain.
Åh herregud, vi kan inte släppa in ett mål nu. Så ja. Det där var farligt nära. Och så där finessar vi. Ännu en räddning av Pepe Reina som storspelare i den här matchen. Här då Son, kan han göra mål? Det kan han! Där sätter vi dit 2-0 och säkrar upp vår seger lite grann i alla fall. Han skjuter rätt mesigt ibland och hittar på lite trams och sånt där. Men ibland så kommer det. Kan vi få vår motståndare att ragequitta också? Eller är han bara sugen på att göra lite byten kanske? Nej, han ragequittar. Och vi vinner vår första match i Division 9. Härligt att se. 2-0. Vi får 1400 coins för det. Det gillar vi att se. Plockar vi våra första 3 poäng i Division 9. 10 bort ifrån titeln och vidare befordran till division 8 då. Så det är riktigt härligt att se. Men det var faktiskt allt för den här episoden. Och yes, har du inte med så här långt så tack så mycket för att du kollade igenom hela videon. Eller om du har hoppat lite grann så är det också nice att du i alla fall kolla. Tack så mycket för det i alla fall och kommentera om det är någonting som ni vill att jag ska ändra i mitt lag eller i klubben helt enkelt. Och yes, tack så mycket för att ni kollade. Vi hörs i nästa video. Tja då!